Vi ska hitta några exempel nu då, vi kan börja med A. Till exempel um, som vi har sagt, vi um, kan hitta två x så tar vi mellan dem, då har vi uh, symmetrilinje och symmetrilinje hittar vi vertex, alltså uh, koordinaten till x och y. Så ska vi kolla. Um, om vi tittar på att vi har x-2, minus 2, sen har vi x-4 plus 4, är lika med 0, Alltså nollproduktmetoden som vi hade i andra gradssekvensen. Så har vi x-2 minus 2, är lika med 0, Sen x-4 plus 4, är lika med 0, Så har vi x-2 sub 2, är lika med negativ 4 där och x sub är lika med 2 där. Så för att hitta symmetrilinjen så hittar jag 2 eh, plus negativ 4 dividerat med 2. Så har vi negativ 2 dividerat med 2 är negativ 1. Så det här är min x koordinat i vertex då. Så för att hitta y så använder jag det. Har vi negativ 1 Minus två. Multiplicerar med negativ ett plus fyra. Så so är vi negativ tre. Multiplicerar med tre. So Så har vi negativ nio. So Så vår vertex är uh, negativ vertex är vi har negativ 1 och negativ 9. Eh, och jag kan säga nu att det är minimipunkt också. Därför att den här multiplicerar äh, x multiplicerar med x är x upphöjt till 2 så a är positiv så har jag minimi Den är glad. Vad kan jag avläsa också? Minsta värde är negativ 9. Och symmetrilinje är negativ 1. Så det är massor ni kan avläsa i den här vertext. Ska vi titta på den här b då. B är lite knepig, Teheran har förklarat på annat sätt. Men jag skulle göra så här jag själv. Så y är lika men jag skulle expandera det. Så har jag x upphöjt till 2 Minus 2 gånger 2x så har jag 4x plus 4 plus 4. Då har jag y är lika med x upp till 2 minus 4x plus 8. Så kan jag säga nu att vi har um, b äh, p där. Så min symmetrilinje är negativ, negativ 4 Dividerar med 2 parentes den så har jag 2 där. Positiv 2. Eh, så att min, min y-värde är Vi har 2 minus 2 i kvadrat plus 4. Så har jag i är lika med 4. Så min vertex är 2 och fyra och det här är min minsta värde. Minimipunkt också. Så kan, så kan jag avläsa med minimipunkten att jag har inget där. em, nollställe. Därför att om det här är ett, två, fyra, ena. Fyra, två fyra säger vi. Och här är två. två. Här är min punkt. Och det är minimi redan, så den börjar gå upp. Där. Den börjar gå ner där och gå upp där igen. Och det här är min minsta. Så det kommer in aldrig att få eh, nollställe. Eh, inga reella rötter, man ser så. Lösningar. Det finns också, man kan avläsa där, till exempel vi använder 0 är lika med x-2 upphöjt, äh, upphöjt till 2 plus 4. Eh, den här negativ 4, negativ 4 där. Så ser ni också att den här delen kommer aldrig bli negativ därför det är upphöjt till 2. Och vi har negativ 4 där. Det är också en ett sätt att förstå att det kommer aldrig att ha reella lösningar. Ska vi titta... Jag tror jag har förklarat redan allting. Eller? Nej, det finns här också. Varför gjorde jag den där först? Undersök undergradsfunktionerna. y är lika med x upphöjt till 2 minus 6x. Bestäm grafens linje, Symmetri linje. Så vi, så vi tar. Jag skulle dela den här då. Vi gör så här. Så. eller det ju det. Jag tar först här. Y. Eller. X upphittill 2 minus 6x. Om jag använder. Noll ställe då. Så har vi x upphittill 2 minus 6x. Eller med noll. Och min b är mitt b. Är negativ 6 Så jag har negativ negativ 6 där dividerat med 2. Jag sätter in i parentes där så att ni ser att det är två negativa. Så har vi 3. Så min symmetrilinje. min a, a svar på a här. Här. Rx är, är lika med 3. Ange koordinaterna för vertex, så jag måste lösa i, i värden nu. Så har jag 3, hittar jag eh, x som är 3, upphöjt till 2. Minus 6 multiplicerat med 3. Så har vi 9 minus 18 är negativt 9. Så har vi koordinaterna för vertex är, när x är 3, så har vi negativ 9. Och det är vår eh, Vale, Minimi. Ange funktionens största minsta värde. Så när man pratar om största och minsta värde, så pratar man bara om i-värde. Så det måste vara negativ nio. Kontrollera dina resultat grafiskt. Så, vi ska vi kontrollera det. Jag ska bara exit där. Sen x och till 2. Nej, just det, ni ser inte min... Jag ska bara visa min, min skärm. Som ni ser där nu så har jag skrivit redan x 2 minus xx och så xe Så drar Oj, vilken stor eh, Windows. Jag har initial redan. Oh, zoom då. Nej. Bra. Oh, Det är lättare att se. Så har vi symmetrilinjen. Eh, Hittar vi i g solv minimi, Så har ni där. Då. Det här är vår symmetrilinje som jag pekar när x är lika med 3. Och vår minsta värde är negativ 9. vill ni, Och vertex då är den här då Koordinaten är 3 och negativ 9. Vill ni veta 0 stället, där också, 0 och 6, positiv 6. Eh, ska vi titta på den andra funktionen. Så har vi y är lika med negativ 3x upphöjt till 2. minus 6x minus 6. Som jag sa till er förut, så vi, har, vi kan använda även för att räkna Symmetri linje, jag räknar här nere. x är lika med negativ b dividerat med 2a. Så har vi negativ b är negativ 6. Dividerar med 2 multiplicerat med negativ 3. Så ser vi att vi har negativ 6, äh, positiv 6 dividerat med negativ 6. Då har vi negativ 1. Så här, x är lika med negativ 1. Det är vår. Det, det är våran. Och Vi har negativ där. A är negativ så det betyder att vi har högsta punkten. Så ska vi titta på y värdet på det. Så y är lika med negativ 3 multiplicerar med negativ 1 i kvadrat. Subterrerar med 6 multiplicerar negativ 1 minus 6. Så här har vi y är lika med negativ 3 Adderar med 6 blir det, minus 6, så ser vi att det är 0. Så vår vertex är negativ 1 och 0. Och Minsta värde, äh, största värde, här är det största värde nu, är y är lika med 0. Äh, skulle vi kontrollera det, ska vi titta. Här är min skärm. Jag ska visa den? Eh, negativ 3x upp till 2. Minus 6x. Minus 6. Dra. Som du ser när Då har vi negativ. Vad fick vi? Jaha, vi fick 0. Hur fick vi det? Eh, men det är negativ 1 fortfarande. Största värde är inte 0. X Minus 6 negativ 3, det är noll. Exit, nu ska vi titta. Och vi har G-sol, max negativ 1 och negativ 3. Ja, just det, förlåt det. Det här är ju fel. Minus 3. <laughs> minus 3 plus 6. Det här är 0, så det betyder bara negativ 3 som är. Ja, det är jättebra att man kan kontrollera det grafiskt. Det är jättebra att ni gör det också. Så. Negativ 3. Och då var vertexen negativ 3. Så. Det är jättebra att ni kan kontrollera grafisk. Och, lycka till. Jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken. Där, som ni ser, det är på gång. Men som sagt jättebra att ni kan kontrollera grafiskt era resultat. Som jag gör det här, jag gör det fel. Och, lycka till. Det hoppas jag att det kan hjälpa er. Mina misstag kan hjälpa er också. Så so, jag, uh, well, jag är fortfarande i människa som gör misstag. So, eh, förvänta att jag gör mer misstag eh, i mina genomgångar. So, men jag försöker rätta till dem. Om du har hittar ännu mer fel, om jag, jag inte är medveten för det, so, Berätta gärna i kommentarsfältet så rättar jag den. Annoterar eller gör jag en helt ny video på det. Så, tack ska du ha. Och, uh, lycka till till uh, uppgifterna. Jag skulle vilja att du ska lösa dem först innan du um, tittar på uh, genomgångarna. Uh, alltså uppgiftens genomgångar. Så att du lär dig någonting. Um, jag brukar säga att det är inga genvägar, du, du behöver göra någonting för att lära dig, inte bara titta på video. Ha det gott.